Ja, och nu så har vi med oss två stycken legendarer i sin genre, får vi väl ändå säga. Ni sitter här och skrattar, Anna och Emil Jönsson Hag, men det får vi väl ändå kalla er för lite. Tack. Du nickar lite. Ja, kanske. Ja. Före detta elitskidåkare är ni ju och stora idrottsprofiler förstås. Nu pågår ju Tour de Ski också för fullt här. Och vi såg ju en härliga scener igår som utspelade sig när vi hade tre svenskor på pallen. Hur mycket följer ni det här? Ja, men alltså, jag ska säga att vi följer jättemycket. Ja, ganska slaviskt. Ja. Men det är väldigt skönt att också sitta hemma i soffan och följa det. Alltså, touren är bland det roligaste som finns att åka. Men det är också en extrem påfrestning både psykiskt och mentalt. Så att det känns ganska skönt att följa det. Och det är häftigt att se att de lyckas så mot slutet av touren. Det är så här, det var häftigt. Och vi fick en herre också, Oskar Svensson, som vann nu. Det var så många år sedan en herre fick vinna. Så, att, så då det var fick vi lite extra glädjetjut från det. Men det var nog liksom det största jublet jag har hört hemma på länge. Vi insåg att, men du sa det förr också, Oskar kommer vinna idag, sa du. Så att det var kul. Det var det är lätt att säga det nu efteråt. Ja, jag vet, men du sa faktiskt det. Ja, det var kul, jätteroligt. Ja. Så ni sitter bänkade avslutningen idag också? Absolut, planerat dagen utifrån det. Ja, ni har gjort det. Jajamän. Och nu är ni också aktuella, för ni har skrivit en bok som heter Lev, njut och träna. Gör ni det? Lever ni, njuter ni och tränar ni? Är det så det ser ut? Ja, men jag skulle säga att det faktiskt är det. Vi är ju liksom människor som är uppfödda med träning. Träning är en otroligt naturlig del av livet. Men vi insåg den dagen vi slutade att träningen inte bara var någonting för att bli bättre och någonting som handlar om prestation, utan det var faktiskt någonting som gjorde att vi också mådde bra. Och man liksom, vi vill få andra människor att också inse värdet av träning, inte bara liksom fysiskt utan också psykiskt. Att använda det för att få liksom livspusslet att bli så här, men nu känner jag mig tillfreds. Ja, för träning, vi upplever väl av att träning är lite, det är lite för hetsigt, lite för pushigt, lite för sådär, nu jäklar ska... Upplever ni det? Ja, det från den bakgrunden. Det var det som var våra lilla så här, men varför har motionären mer press på sig kring träning än vad vi hade? Mm. Utan man får börja lite mjukt, börja lagom, få in, om man får in träning naturligt i sin vardag, då tränar du sen mer och mer och kan göra det kontinuerligt. Vi gjorde det många år, så till slut tränar vi väldigt mycket. Men man kan inte tvinga sig hela vägen, då blir det inte så hållbart. Så att någonstans börjar vi skriva kring det. Hur njuter man av att röra sig och njuter av träning? Sen kanske man kan sikta mot OS om man vill det. Men det är inte det som syftet med boken, utan det är mer så här som Emil är inne på, att finna en plats i vardagen för träningen, för sin egen skull, för välmåendet. För ni skriver också att man ska hitta sitt träningsvarför. Ja. Det är någonting vi verkligen har fastnat på. För att när man var elitaktiv så var det ju otroligt tydligt. Alltså det var OS och det var VM. Det var så här, dit ska vi. Man visste vad man skulle göra varje dag. Och sen den dag man slutade så var det så här, okej, varför ska jag röra på mig idag då? Och så... kan inte det finnas en utmaning att hitta den efter karriären? Absolut. Och jag tror både jag och Emil landar någonstans i att vi älskar mat. Vi njuter av att äta gott. Vi njuter av att känna oss starka och vara liksom redo för att anta vilken utmaning som än kommer. Så där någonstans låg vår för maten nu. Var godare efter vi har tränat. Ja. Vi mår bättre, vi håller bättre sams efter vi har tränat. Det fanns, jag vet inte varför, men för att det blir en härligare dag. Ja. Alltså man får hitta sin drivkraft lite grann. Så ert tränings varför är maten smakar bättre, eller? Ja. Det ligger någonting i det. Ja, det ligger någonting i det. Jag tycker om att duscha också. Okay. Sen så är det fortfarande, vi pratar också en del i boken om att vi är ganska olika. Alltså, som elitidrottare blir man också satt i ett fack, att man har samma liksom mindset. Men jag och Emil har en ganska olika syn på träning och vad som sporrar oss i träning. Jag har alltid drivits av struktur, planering, liksom veta exakt vad jag ska göra. Och jag är tvärsom. Ja. Jag vill ha tomt blad, vakna upp, titta ut, vad är det för väder, vad känns det, vill jag springa idag? Alltså gå otroligt lustfylld, vilken typ av träning, mer på feeling. Så att även om Anna har varit exakt och jag har varit mer känsla och så här, feeling, så har vi ändå tränat väldigt lika i en väldigt hård sport. Där. Så att man lär hitta också sitt sätt. Det finns otroligt många sätt som man själv är. Man kan inte liksom tvingas in i ett sätt, utan man får hitta hur trivs jag med träning.
Hur förenas ni i det då? Det är ju ganska intressant då, för jag är ju fortfarande kvar i att vilja ha en plan och jag drivs fortfarande av att se om jag kan utveckla vissa bitar. Jag är liksom inte helt färdig med att ha nummerlappen på i vissa sammanhang. Alltså, vad menar du då? Världskupp och sånt, är helt färdig. Nej, det är inte en comeback. Men just så här, jag sprang väldigt många löptävlingar i somras. Alltså, jag triggas av att ha nummerlappen på. Och vill ju då ha en liten plan med hur jag tränar. Och så är Emil den lustfyllda. Så vi brukar ha lite så här varannan dag. Att vissa månader, då vet vi exakt vad vi ska göra. Och andra dagar, då får jag vakna på morgonen. Och så får jag ligga och vänta på när Emil får feeling vad vi ska göra den dagen. Lite ungefär så möts vi. Ja. För ni skriver ju också så här att träna ihop, det är ungefär som parterapi. Alltså parträning är som parterapi. Mm. Är det så ni ser det också? Ja, men lite så det var det. Ja, lite alltså, så vi pratar ju bäst när vi tränar. Mm. Och ju högre fart man har, ju mindre ord kan man ju säga. Så att det blir väldigt sådär, det här lullullet försvinner bort. Det blir ganska så här rakt på sak. Man märker när Anna höjer farten, du vet, ja, nu gäller det att säga det man verkligen vill. Ja, men så att det är ganska skönt. Effektiv kommunikation. Ja, verkligen. Och sen så många timmar som vi har tränat tillsammans, liksom, så man hinner prata om väldigt mycket. Och den tiden finns ju kanske inte annars i vardagen. Så sant. För nu har ni en vardag som ser helt annorlunda ut. Ja. Ni har en ettårig hemma. Mm. Och det var ju, ja, lite över 2,5 år sedan som ni la av. Ja, precis. Mm. Ja. Båda två samtidigt. Finns det någonting som ni känner så här, att ni verkligen saknar från tiden som aktiva? Alltså jag kan ju sakna det här att liksom, som de här nu, de vet att det är ett VM som väntar, det här, kommer jag lyckas? Kommer jag få liksom nå mina stora drömmar? Den triggen kan man liksom saknas av. Men jag saknar inte det jobbet som krävs för det. Nej, det är härliga tv-bilder när man ser dem glida in i Vallefjäms skidstadion. Alltså, tänk om vad det är i form av. Liksom. Ja. Det finns en uns. Ja. Wow. Men sen är det, nej. Jag är rätt lycklig som det är nu. Alltså, jag... det är ett jobb på väg dit. Men just de här skarpa lägena som inte går inte att ersätta i vardagen på samma sätt. Nej, men det kan finnas en uns saknad av dem. Men det som Emil säger också att just nu så är inte träningen nummer 1, 2, 3, 4, 5 och 6 på prioriteringslistan. Eller kanske inte 10, utan nu är den är fortfarande högt upp. Men det finns så mycket annat i livet som man behöver få in i livspusslet för att man också ska må bra än den här liksom optimera, prestera, vara bäst. För när vi var där på VM eller på skidstadion, då har man ju krav också. Mm. Då tar man ju bort lite glädjen av träningen för att du också har krav att du ska vara bäst i världen. Mm. När vi har tagit bort den, ja, men då njuter vi ännu mer av att röra oss. Och träningen finns ju en helt annan, liksom lite avslappnad approach till att nu gör vi det 100% för att jag mår bra av det. Mm. Inte bara att jag måste slå norrmännen. Men en bra motivator också, för visst är det inte det att slå norrmännen. Tips till alla. Försök bli starkare än normal. Men jag reagerade på en sak också. Vi sa att när man klev in i mixade zonen där man gör intervjuer så var det som att ni nästan ljög ibland och sa att ni inte riktigt var nöjda fast ni egentligen var det. Men det kan ju vara den här känslan av att du vet att du har gjort ditt yttersta. Men i media kanske en annat resultat förväntades. Mm. Och då var det lite att spela med för att inte liksom slippa de här frågorna och få behålla den här känslan av att ja, men jag vet att jag gjorde det bra, men jag spelar med för att slippa stå sig svars för det. Mm. Ja, men lite grann. Ja. Nej, men vad det? Jag vet inte vad jag ska säga kring det, men det var... Ja. Mm. Men nu är det bara lycka när ni går i mål. Hela tiden. Alltså... Nu är det inte spelad lycka. Nej, nu är det inte kanske lycka. Tävla mot varandra. Ja, men alltså, den delen har inte blivit bättre. Nej. Nej, nej, det är nästan så. Vi fick ju tävla av oss mot norrmän tidigare. Ja. Men nu är det som att nu tycker vi om att tävla lite mot varandra. Liksom, i olika. Ja. Hade nyårsrace, hade vi? Ja, det hade vi. Jag vann. Det var snabb att säga. Ja, tydligen var det så. Ja, men lev, njut och träna och hitta sitt träningsvarför. Mm. Det tänker jag i alla fall ta med mig. Mm. Vad bra, tack. Mm. Stort tack för att ni gästade oss och ha en fortsatt trevlig söndag. Ja, Anna och Emil Jönsson Haag. Ja.